Temperaturen i en termos med kaffe beskrivs på det här sättet, där T är tiden i timmar efter 08:00. Och då ska jag ta och beskriva vad det betyder att F av 2 är lika med 75. Så jag skriver svar direkt. Om jag nu vet att T står för timmar efter 08:00 och så står det en 2 här, så betyder det att T är 2. Så klockan är 10:00. Så när klockan är 10:00 är temperaturen på kaffet detsamma som står här. Jo, då är det 75 grader Celsius. Så där. Så.